Hej allihop! Jag har åkt till Hällefors, står nu utanför Hurtigtorpet och ska vandra postleden. Och det finns väl inte så mycket mer att säga än att bara börja knalla. Det första vi passerar är fina Hällefors hembygdsgård. De första 17 kilometrarna delar vi led med Silverleden. Så hittills har det varit mestadels vältrampad skogsstig i en alldeles ordinär men ganska trevlig skog. Ett litet tips till ledskötaren. Kan inte sätta upp infoskyltarna istället för att hänvisa till en karta man inte har. Första natten tillbringade vi på fina Sundsudden. Det var upptaget av kanotister i vindskyddet. Men vi ska väl sova bra här borta i tältet också, tänker jag. God morgon! Ja, det gick bra att tälta här med tyska kanotister. Alla är tidigt uppe. Det var kanoter på udden bredvid också. Vi går tillbaka upp på leden, det är en liten omväg för att komma hit ner till vindskyddet. Och sen följer vi Silverleden några kilometer till. Men sen viker postleden av österut. Och så får vi se hur den är underhållen. Det blir nog bra idag också. Svanfallet heter den här stugan. Och den är dessvärre övergiven. Det är klart, den modiga vandraren kan ju finna tak över huvudet här. Vi närmar oss etappmålet i Sävenfors. En liten bit efter Sävenfors finns det en brunn med till synes bra vatten. När vi har tagit oss upp på berget från Sävenfors så gissar jag att vi ser tillbaka till udden vi sov på i natt. Så nu har det blivit dags att säga hej då till Silverleden. Nu har vi några vägkilometrar här och sen drar vi upp på ospårat. Okej, så leden gick inte på vägen. Den var markerad ut i bushen och så ut på det här hygget. Och sen kom vi inte längre. Så nu tar vi väl vägen en bit oavsett hur det var tänkt. Ingen jättebra början. Ganska fint här i Sävsjön. Kanske går det att gå förbi Bergslagsgården som sägs vara en naturcamping enligt skylten. Och då alltså inte en sekt som för några år sedan. Vi gick ner till Lilla Sandsjön för en lunchpaus. Men om man inte vill gå till vindskyddet som ligger långt bort på andra sidan där så är det knappast värt omvägen. Och nu kommer de. Nu vill vi inte ha någon svamp till middagen. Och då dyker de upp i mängd. Som sagt, när vi inte plockar några, då är de överallt.
Men de passar inte till middagen idag bara, så vi håller tummarna för imorgon förmiddag. Att postleden inte är med på kartan, det tycker vi ju är konstigt nog. Jo, vi har GPX så vi går inte vilse. Men att den här gamla körvägen inte heller är med, det är ju ännu konstigare. Det verkar inte vara någon som har karterat här sedan 1950 eller något. Dagens 4 sista kilometrar går på väg. Och den är inte hemsk, men ganska tråkig. Titta vilket fint vindskydd vi har hittat här vid Vithavet. Det är nog inte många som kommer hit. Det ser extremt orört ut. En riktigt fin sjö. Det finns ett dass långt där borta. Nej, det syns inte ens. Det finns ett vedskjul med huggkubbe och sågbock. Allt man behöver. Vi gick bet på vedsågningen, men det fanns gott om pinnar på marken. Så det får bli en liten pinnbrasa. God morgon! Och vilken fantastisk övernattningsplats det här var. Vithavet på postleden. Enligt gästboken så är det väl besök här var 3:e vecka eller så. På sommaren då. En toalett som ser helt oanvänd ut. Och rent och snyggt. Fint vindskydd, bra sjö. Fantastiskt! Idag fortsätter vi på postleden och så kommer vi fram till nästa vindskydd vid Ljustjärn. Och hoppas att det är lika fint. Det är fantastiskt vackert här ute med Vithavet. Och så här stor blir stigen när det bara är postleden som underhåller den. Idag har vi stora förhoppningar på ledsträckningen. Eftersom vi ska gå igenom ett antal naturreservat. Och det första här heter Ställbergsmossen. Och här är det bra att ha GPX-spår. För nu försvann både stig och markeringar. Fast vi har gått fel, säger spåret. Det var nog mest vi som var ouppmärksamma. Nu är vi på kurs igen och har kommit ända fram till Nordsjön kan man tänka. Jättefin etapp idag. Rekommenderas verkligen.
Nu är vi vid Dansarbacken. Och borta där finns ett vindskydd som vi inte har gått fram och tittat på hur det är. Men det finns den här lilla kojan också som man skulle kunna bo i. Och en jättefin kall källa finns det ut med leden alldeles in till Dansarbacken också. Det kryllade inte av svamp idag, men ett par lunchmackor ska det i alla fall bli av det här. Ett litet pyttigt vindskydd vid Märjärvi. Sjön är vacker, men den ser svårbadad ut. Kan till och med vara svårt att hämta vatten i den. Ja, men så är det. Den här sjön är helt omgiven av gungfly. Går inte att komma åt överhuvudtaget. Här har vi vackra genstigskärnan. Och kanske har vi gått en genstig idag, men det har definitivt också varit en senstig. En fantastiskt vacker etapp. Den tar god tid på dig, för den tar tid. Andtjärn visar sig vara en fiskesjö. Med ett antal vindskydd runt om. Så ja, till slut gör vi den sista branta nedstigningen ner mot ljuskärnan. Jag håller tummarna för att det är en bra plats. Hopplan hejsan. Vi kom helt bort från leden i Snårskogen. Men vi anar vatten där nere, så vi får väl sikta på det. Ja, vi kom tillbaka till slut. Det var inte vår längsta felgång, men vår trassligaste får man ju säga. Men nu ser vi vindskyddet där borta på andra sidan sjön. Då var vi framme vid ljuskärnan, där vi tänkte sova i natt. Det var en av de långsammaste och en av de finaste etapperna jag tror jag har gjort på någon låglandsled. Och det är en jättefin plats vi har kommit till. Sjön är fantastisk. Det går bra att bada, ännu bättre på andra sidan. Men det känns så där att vi har kämpat i nästan 7 timmar. Och så ligger en parkering 100 meter härifrån. Men vi är i alla fall ensamma här. Så att det ska nog bli bra. Vindskyddet är av en sån här konstig sittvariant. Men det gick att trycka in sig på golvet i alla fall.
God morgon! Det har regnat en skvätt på oss här på morgon, men nu lagom till vi ska gå så håller det i alla fall upp. Och om gårdagens etapp var en av de vildare och vackrare och långsammare jag har gått på någon led, så tror vi att dagens är mest transport på landsvägen tills vi kommer in på Bergslagsleden. Men vi är förberedda på det och det är bara att göra. Nu väntar 5 kilometer av vad som i bästa fall är så här, alltså grusväg. Sen tror vi på lite tråkskog igen och sen kommer vi ut på vägen igen vid skäret och in mot Kopparberg. Det tog bara 2 timmar att komma till skäret och det var grusväg och skog hela vägen. Och här hade vi kunnat gå på opera ikväll om vi hade stannat. Så då har vi kommit in på Bergslagsleden. Det tar kilometer asfalt från skäret, men det går snabbt och elegant. Så där. Nu har postleden visserligen inte gjort minsta väsen av sig sedan vi kom in på Bergslagsleden. Men enligt vårt spår så lämnar vi den här och fortsätter ner mot Jäknäs bygges badplats. Och på Bergslagsleden såklart då. Postleden, det var väldigt fint mellan Vithavet och Ljustjärn med naturreservat som avlöste varandra. Riktigt, riktigt bra. Resten av leden är väl medioker, men den är hyfsat utmärkt, hyfsat underhållen och rastplatsen vid Vithavet är pristin, verkligen fin. Eftersom leden inte finns på Lantmäteriets kartor så är det bra att ha en GPX-fil nedladdad på de få ställen där det är tveksamheter. Det var allt för den här gången. Ses igen. Tack för att ni tittade. Hej då!